Okej, så bra förslag med P just nu, men jag har hittat den som heter Björne, parodi 5. Och det ser ut själv att kanalen heter Nya Snedvriden. Så jag kan bara tänka mig att det är sån humor. Men vi kör nu. Men, kör! Nej! Det befäller jag var i den här amnesiade här. Här är den vi ska se. Ted och Björne. Där var någon. Fågel! Fågel! What? Björne remix! Hur det smakar sin parodi? Hello, this is Björne. Vad säger jag? Gå han med Fedra? En sån där har vi faktiskt i mormor och morfars stuga i fjällen. Är det brant? Jag snubblar ner för den en gång. Någon som kommer. Öppna Björne, öppna! Vem är det? Hon sitter uppe här. Ja. Ett ögonblick. Kom in. Hon ska vara. Hej. Du. Vill åka med på en liten biltur? Biltur? Det där är ju. Det här är ju vad funk för fan. Det är snigeln som kör. Snigel. Hön. Not the fact. Hön. Jag tänker, what the fuck is this? Åh gud, den här är det han. Han får bilen i huvudet, ja. Min annan här. Vill du höra på den? Gå på kassett. Tryck upp här. Och vilka frilla han har. Ja. Ja. Han är inte bra på att sjunga. Stäng galen där, han är så dålig. Till och med han själv är uttråkad. Jag dör, du sjunger så dåligt. Hard rock. Karl-Einar Karl heter han det. Karl-Einar. Ska du spela in låten nu? Ska spela in en låt. Hur då? Vem är det där? Visa lite för mig, jag tittar på det. Ja, det är inte Tobbe som tar på den. Men snigeln vill också titta. Ja, så snigeln får titta. Och Hugo vill titta. Jaha, ja. Och Hugo. Nu. Äntligt. Ja. Så måste jag ta in det. Du kommer ihåg kortet? Ja, jag tror det. Vi skulle kunna leka. Leka, vad skulle det vara? Det måste ju vara något roligt. Annars är det inget roligt. You're a freaking genius. Ja, det var för den här jävla videon. Från 3 april 2017.